heldagshändelse i kalendern. Vi har pratat en del om var någonstans vi ska skriva att göra saker i vår att göra-lista eller på en tid och blocka tid i kalendern och så. Men det finns ett ställe till som jag kan tycka var värdefullt ibland. Det är den här ytan. Ovanför kalendern så finns en yta för heldagshändelser. Jag tar exempelvis och dubbelklickar där. Så betyder det att hela dagen är ifylld. Men när man gör så är förinställningen att den är ledig. Den stjäl alltså ingen tid utan det är bara en aktivitet på en hel dag. Du kan se hur jag som ett exempel har gjort här. På måndagen så har jag sagt att jag ska fakturera MBF. Jag har en aktivitet jag ska göra på LinkedIn. Här har vi en kollega som fyller år. Jag ska ringa om en utbildning här på onsdagen. Där har jag en bevakning för Patrik har lovat mig ett svar om lite tricks i Teams. De här har ingen specifik klockslag utan jag bara har sagt eller lovat att göra en specifik dag. Och vill man använda det här sättet så kan man göra så här. Antingen så bara ställer jag mig på den ytan och skriver ring Johan. Så blir det en heldagsaktivitet. Den är markerad som ledig. Och vill man vara ännu tydligare som jag själv är så är det här ett eget arbete. Du ser att jag använder kategorier och färger. Grönt för mig eget arbete, svart är bevakning. Det går också, istället för bara skriva, det går att dubbelklicka så får jag upp hela rutan. Men då är den här hela dagen redan förinställd. Och där ska stå köp cykel. Då är jag ändå nere på stan och det är ju en privat grej naturligtvis så jag lägger in det där. Spara och stäng. Det här sättet att agera skulle kunna hjälpa till om man inte tycker att man vill lägga det i att göra-listan eller på en specifik tid i kalendern. Underlaget kan naturligtvis ligga någon annanstans men själva signalen kommer härifrån. Så fundera på om du har nytta av att lägga små enkla påminnelser som det vi kallar för heldagshändelser som en aktivitet.